idag är det onsdag den 15 maj. Idag ska vi köra Marekskolan. I 3 timmar. Klockan är 10 nu. Ja, jag kollar bevis. Bevis, visa att du är av Marek. Okej, tack. Kan du visa på dig själv? Men jag kan filma. Ja. Jag pratar med min tälje igen. Ja, vi brukar skämma ut oss. För vi skäms inte över identitet. Vi är så självsäkra på oss själva och trygga oss själva. Och så är det för att vi ser jävla snygga. Hej, nu avslutar vi dagens challenge som var gå och morg en hel dag i skolan. Alltså 3 timmar var det faktiskt minst. Och det är med oss har oss Hanna, Louise, Michelle, jag. Vad är klockan nu? 13.06. 13.06, in your face. Nu måste ni också göra det, hejdå.